Hej och välkomna till ny recension. Idag ska jag pröva Estrella cheddar och sour cream chips. De här jag blev ombedd att pröva de här och recensera dem, så det är det jag ska göra idag. Egentligen är jag inte så mycket för chips, men eftersom jag blev ombedd att pröva dem så tänker jag göra det. Så, cheddar och sour cream, de borde ju smaka ost och gräddfil. Så, vi tar väl och prövar dem. Och så här ser de ut. De är grovräfflade. Och så har de lite persilla på sig. Och det är faktiskt allting jag ser på de här. Kanske ligger lite ostpulver ovanpå några chips. Men vi tar väl och prövar. Jag tycker inte att de smakar jättemycket. Det enda jag känner är sour cream just nu. Men jag ska pröva några fler. Så får vi se. De smakar inte supermycket. Jag vet inte om det är batchen som det är fel på. Men jag tycker inte att de smakar direkt jättemycket. Man har lite sour cream. Cheddaren är nästintill obefintlig i de här. Ganska intetsägande. Jag tror jag tycker att sour cream and onion är betydligt mer smakrik än de här. Så jag tycker att de är lite tråkiga i smaken. Så den här kommer få en 4 av 10 av mig. Som jag sa, den är tråkig. Den är inte äcklig, men den är tråkig. Och en sån här påse på 275 gram kostar ungefär 30-32 kronor. Den här köpte jag på Coop. Ja. Men det var allt jag hade för idag. Så om ni har önskemål eller något annat så kan ni antingen lämna en kommentar. Ni kan även mejla till kanalen. Mejlen står på kanalens sida. Och sen om ni gillar spel så har jag även en spelkanal som jag precis har börjat med. Den är på engelska. Men i alla fall så tackar jag för mig idag och så ses vi igen i nästa avsnitt. Hej då!